Okej. Cornelis Vreeswijk. Till grävmakaren Löfberg i stärbhuset vid Dantebomen, diktad vid graven. Märk hur vår skugga, märk movits mon frère, inom ett mörker sig slutar. Hur guld och purpur i skoveln där bryts det grus och klutar. Vinkar karon från sin brusande eld och tre gånger sen död grävaren själv. Ner du din druva i kryster, därför Movits, kom hjälp mig och väl. Gravsten över vår syster. Ack, längtans värde och bortskymda skjul under det brusande grenar, där tid och döden, en skönhet och ful, tilläts oft förenar. Till dig aldrig avundsök någon stig, lyckan eljest ut i flyktens vig. Aldrig kring grifterna ilar ovän där väpnade, vad synes väl dig, bryter från sina pilar. Så gick det vila från slagsmål och bad. Grälmaka Löfberg, din maka, ej mer från gräset, långhalsig och smal, hon en glor tillbaka. Hon från Dantebommen skildes idag, och med henne alla lustiga lag. Vem ska nu flaskan befalla? Torstig var hon, och torstig är jag. Vi är torstiga alla.